Hej allihopa och välkomna till bibliotekets populärvetenskapliga föreläsningar. Idag har vi nöjet att presentera Peter Savolainen. Men innan jag lämnar över ordet till Peter så ska jag säga några korta saker. För det första kan det vara bra att veta att om det uppstår ett nödläge så finns det två stycken nödutgångar. En där och en där borta. Och som ni ser så kommer den här filmas, den här föreläsningen. Den kommer läggas upp på YouTube och också på vår webbplats. Så om ni inte vill vara med i bild är det bra om ni sätter er lite längre bak eller åt sidorna. Och ni får förstås gärna ställa frågor, men det är väldigt bra om ni väntar till slutet på föreläsningen. För på så sätt så kan jag lämna över den här mikrofonen till er. Och då kommer frågorna och svaren att spelas in, vilket underlättar för den som vill se föreläsningen efteråt. Men nu så vill jag gärna säga välkommen till Peter Savolainen från Skolan för kemi, bioteknologi och hälsa, som är här för att prata med oss om hur hur vargen blev hund. Ja, tack så mycket. Jag brukar börja mina föreläsningar med den här bilden för att poängtera skillnaden mellan varg och hund. Och det beror på lite grann på sällskapet hur mycket jag måste förklara för det. När jag är på KTH så brukar jag vara noga i början med att förklara att det är en stor skillnad mellan varg och hund och att hundar har en väldigt stor diversitet. En vanlig fråga på KTH är, varför gör du det här? Vad är det för nytta med din forskning? Och jag kan ju säga då att det är ingen nytta, utan det handlar om väldigt mycket om historia och om evolution. Det är ju liksom inte att vi botar cancer. Så jag tänkte bara punktera här att uppe till vänster där så har vi varg och det är ursprunget till våra tamhundar idag. Så att det är alltså vargar som har tämts och domesticerats och sen har vi fått den här oerhörda diversiteten av hundar som vi har idag. Och hunden är det mest variabla däggdjuret. I mitten här så ser vi en bild av en chihuahua och en grand danois. Och storleksskillnaden är 60 gånger. Så att grand danois väger 60 gånger mer än en chihuahua. Och det är rekord bland däggdjur då. Och det här beror ju på evolution. Men evolution som har styrts av människan. Och det är därför vi ser de här extremerna. För att när vi avlar på djur så får vi en evolution som går tusentals gånger snabbare än i naturen. Men det är samma principer. Det är att man väljer ut i varje generation vilka djur som ska överleva och få sina gener till nästa generation. I naturen så är det naturen som väljer ut det. De djur som har någonting som är negativt, de överlever helt enkelt inte och får ingen avkomma och deras genvarianter försvinner. Medan vi människor kan ju plocka ut att vi vill ha bara vita hundar och då är det de som kommer till nästa generation och man går från många färger till bara vitt. Just det, och jag är professor i genteknologi på skolan för på CBH-skolan. Jag sitter på Science for Life Laboratory, SciLife Lab i Solna. Och där gör vi då våra genetiska analyser. Och jag jobbar då med storskalig DNA-analys, så det är det jag gör. Så att jag har en väldigt teknisk bakgrund kan man säga, härifrån KTH. Jag är KTH-are från början också. Så alla analyser jag gör baseras på avancerad och storskalig DNA-analys kan man säga. Och jag gör lite medicin, men framförallt har jag inriktat mig på hundars DNA. Och mina huvudintressen inom forskningen är då hundens ursprung och tidigaste historia. Och även hundkriminalteknik som är en liten specialnisch inom kriminaltekniken. Och det är att om man har ett allvarligt brott, man har kanske inte så mycket bevis att gå på, men det finns några hårstrån från hund. Då kommer polisen till mig, jag kan analysera DNA här och om de har en misstänkt som har en hund så kan jag se matcha. Kommer det här hårstrået från den här misstänktes hund eller inte? Så är det ett spår då. Så att det inte så ofta händer men det har hänt några gånger per år under årens lopp. Och i båda fallen så studerar jag då den genetiska variationen hos hund.
Och min forskning då om hundhistoria som det här ska handla om handlar alltså om att jag vill ta reda på i princip allt om hundens ursprung och historia. Så att det är ursprunget, var och när, hur uppstod hunden, evolutionen, vad är det som har skett genetiskt när vi har gått från varg till hund. Och även historia, så att säga. Hur korrelerar hunden till mänsklig historia? Vilka människor var det som tämde vargen till exempel? Och hur har sen hunden spritts bland människor i hela världen? Och genom genetiska analyser så kan vi då ta reda på ganska så detaljerade saker som var och när hunden uppstod, hur många individer, hur många vargar var det som domesticerades och sen blev grunden till hundarna. Och så vidare. Och vi gör det här baserat på prover av hund från hela världen. Och sen analyserar vi alla de här hund-DNA från massa hundar och summerar det. Och så jämför vi olika delar av världen och vi jämför även med vargens DNA. Då. Och lite bakgrund då, att det började faktiskt med hundkriminalteknik. Genom att vi analyserade DNA från hundhår. Och det här var tidigt i DNA analysens historia inom kriminalteknik. Det var början av 90-talet. Jag gjorde ett examensarbete på Nationellt forensiskt centrum i Linköping. Och det är där nästan alla kriminaltekniska analyser görs. Då, både av knark, vapen, dokument och även biologiska spår. Då. Så jag var med och satte upp DNA-analyser för mänskliga prover. Men då fanns det, vid den här tiden fanns det några mordfall som polisen hade nästan inga spår. Men det fanns hundhår. Och då kunde vi sätta upp den första analysen av hundhår och gjorde den första kriminaltekniska analysen av djur-DNA faktiskt i världen. Och vi kunde visa att det är samma hund och förmodligen samma mördare. Och sen 10 år senare, det tog lite tid, men sen tog de då mördaren i båda fallen. Och det var en och samma mördare. Han hade haft en hund och av en ras som vi hade förutbestämt kan man säga. För att göra de här kriminaltekniska analyserna så behövde vi en referensdatabas för att kunna se hur ser den genetiska variationen ut bland hundar. Och då visade det sig att det fanns inte, så vi var tvungna att skapa vår egen databas. Så jag åkte runt på några hundutställningar i Stockholmstrakten här och ryckte hårstrån då med ägarnas tillstånd. Så ryckte jag hårstrån från hundarna. Och kunde sen, eftersom vi arbetade ju då med hårstrån, så var det lätt för oss då att få DNA från de här och sen kunde vi jämföra. Och vid den här tidpunkten då, runt 90-95, så fanns det nästan ingenting var känt om hundens ursprung. Som till exempel var och när uppstod hunden och på hur många olika platser. Så att det som var känt var att, och det var baserat bara på arkeologi då, att hunden var förmodligen det första tamdjuret före kossor och grisar och sånt. Och genom de tidigaste genetiska studierna så såg det ut som att ursprunget var förmodligen från varg helt och hållet. Det var inte schakal eller något annat djur. Men som sagt, riktigt basala frågor återstod. Man visste ingenting i princip då. Så att jag måste som sagt skapa min egen databas av några hundra hundar här i Sverige. För att ta reda på hur ser genetisk variation ut i normalpopulationen i Sverige. Och det innebär ju då att jag får prover från hundraser som har ursprung från olika delar av världen. Eftersom vi har sådana, vi har Shou-Shou från Kina till exempel. Vi har Saluki från Mellanöstern och så. Så då fick jag som en första överblick över genetisk variation i hela världen hos hund då. Och den här preliminära studien visade faktiskt på intressanta resultat. Att kanske skulle vi kunna spåra hundens ursprung och alltså få fram mycket mer kunnande om hundens ursprung än man kunde vid den här tiden. Då. Att vi kanske skulle kunna få det via sådana här genetiska analyser. Då. Och vad vi såg framförallt var att östasiatiska hundar hade en högre genetisk diversitet. Vilket i sig är en indikation om att här kanske vi har ett ursprung för hela den övriga populationen. Och vid den här tiden hade man redan kommit ganska långt i att göra liknande studier av DNA på människa. Så att nästan allting vi vet om människans historia idag fram till historisk tid, det är baserat på DNA-analyser. Det är faktiskt inte baserat på arkeologi.
Utan det är DNA-analyser av dels av nu levande människor. Så man har skannat av alla människor i hela världen. Vi har afrikaner, indianer i Amerika, vi har asiater och europeer. Och så kan man jämföra deras DNA och dra väldigt avancerade slutsatser. Då. Och sen har man ju även nu på senare tid kunnat, tack vare väldigt stora tekniska framsteg i DNA-analysen, så kan man nu också analysera ben, arkeologiska fynd från till exempel från äldre populationer och till och med från andra arter som neandertalare. Och för att göra här då, den här analysen, eller ta reda på hundens ursprung, så det enda så att säga som behövdes var då en global provsamling av DNA-prover från hund då. Och ända säger, för att det är ju, ja, hur sjutton skulle det gå till? Okej, okay, och hur kan då DNA vara en möjlig källa till information om var hunden eller vilken annan population som helst, som till exempel människa? Hur kan vi använda DNA för att ta reda på det? Och då har vi de här tre basala frågorna. Var, när och hur många platser? Det är ju det vi först och främst vill ta reda på. Och sen finns det ju många andra frågor också förstås då. Och var, ja, det är ganska, och då kan man säga att det är faktiskt mycket enklare än man kan tro. Och väldigt straightforward och ganska enkla analyser. Man behöver inte vara någon superexpert på statistik och sådär. Så att jag är ingen statistiker, men jag har ändå liksom klarat mig bra då. Så att var hittar man då ursprunget för en population? Jo, om man jämför alla individer i den här populationen geografiskt, då är ursprunget oftast i den region där du har störst genetisk variation. Alltså du har flest DNA-typer kan man säga. Och det är för att om du har ett ursprung med massa DNA-typer, sen sprider sig individerna över hela världen, då kommer det, av en ren slump, så kommer du inte få med alla DNA-typer med de här individerna som sprider sig till andra platser, så du får färre och färre DNA-typer. Så att det är väldigt liksom, det är bara att räkna DNA-typer så kan du räkna ut ursprunget i princip då. Och när händer det här? Jo, då kan vi använda en molekylär klocka, för vi vet ganska precis hur ofta det sker en mutation i vårt DNA. Och de här sker ju spontant hela tiden på grund av strålning från rymden, på grund av kemiska reaktioner i våra celler och så vidare. Så att det sker hela tiden mutationer. Har vi otur så leder de till att vi får cancer eller andra sjukdomar. Så det här betyder också att mellan generationer kommer det att ske någon enstaka mutation då och då. Så det blir fler och fler mutationer från att vi har en enda art. Säg att vi har ursprunget till dagens hundar och vargar. Det var ju varg då. Sen har hundar och vargar har skilts åt vid någon tidpunkt. Då kan vi ta reda på, om vi har en aning om hur den här ursprungsvargen såg ut, då kan vi räkna hur många mutationers skillnad är det mellan dagens varg och dagens hund. Så vet vi att mutationerna sker en gång per 10 000 år kanske i den del vi tittar på. Då är det bara att räkna ihop att okej, det är 10 mutationer, det är 10 gånger 10 000, då är det 100 000 år sedan. Och det här fungerar förvånansvärt bra, alltså det är plus minus några tusen år. Och man kan visa då att om man har facit så stämmer det här riktigt bra faktiskt. Och hur många olika platser och tidpunkter? Jo, då kan vi titta på, vi kan jämföra hund i olika delar av världen. Om alla hundar överallt ser genetiskt väldigt lika ut, då har de förmodligen ett ursprung. Om hundar i till exempel Europa och i Kina ser väldigt genetiskt olika ut, då har de förmodligen två separata ursprung då. Och då kan vi också jämföra gentemot varg. Så att om det ser ut som att, om det skulle se ut som så att europeiska hundar ser ut som europeiska vargar, då har de förmodligen uppkommit där. Och kinesiska hundar ser ut som kinesiska vargar, då har vi två ursprung. Men om alla ser ut att ha ett gemensamt ursprung någonstans från varg, då är det ju ett ursprung då. Så att det är ganska enkla metoder faktiskt då. Men som sagt, vi behöver då bara samla in prover från hela världen då och sen jämföra DNA-typer då. Och det kändes ju lite omöjligt, men det fanns några olyckliga omständigheter vid den här, eller lyckliga omständigheter vid den här tidpunkten då. Och en var då att, och det kanske några av er som är här känner till, det är väl några som gillar hundar här, som är här kanske. Och det är att det finns väldigt mycket, det finns, i hela världen finns det folk som är väldigt intresserade av hundar. Det är inte bara här i Europa liksom, utan det är i Kina, Kazakstan, i Japan, överallt då. Så att det finns folk där ute som är intresserade av de här frågorna och som vill hjälpa mig när de får reda på min frågeställning då.
Jag blev också vid den här tidpunkten kontaktad av en, kan man säga, hundfanatiker. Han var väldigt intresserad av hundar och så här. Han var med i en förening som heter Ancient and Aboriginal Dog Breeds. Så de håller precis på med att titta på liksom ursprungliga hundar och speciella typer av raser som kommer från olika delar av världen. Så då fick jag genast ett nätverk. Sen var det också så lyckligt att de flesta av er här förstår kanske inte det här, men det här var då precis, alltså 2 år innan fanns inte internet. Men då kom internet och man kunde skicka ut e-mails och då funkade det liksom. Men det hade inte gått 5 år tidigare att göra det, de här analyserna faktiskt. Och sen var det som så att vi analyserar ju hundhår, DNA från hår istället för från blod. Om du ska samla in blodprov, då behöver du i princip ha med dig ett litet kylskåp liksom, och åka till olika delar av världen. Samlar du in hår, då kunde vi då via e-mail ta kontakt med någon i Kazakstan och be, skulle du kunna ta några hårstrån från din tasihund, lägga dem i ett brev och skicka till Sverige med posten. Så att så enkelt var det då. Och då, ja, då fick vi alla prover vi behövde då. Och vi fick ju förstås även kontakt med andra forskare i olika delar av världen. Så det är också, det jag berättar om är också det är mycket samarbete med andra forskargrupper då. Så vi har en provinsamling som är den mest omfattande i hela världen när det gäller prover av hundar från olika delar av världen verkligen. Det finns större provsamlingar på Lantbruksuniversitetet i Uppsala till exempel, men de har kanske 1000 schäfrar och 1000 pudlar. Men de har inga prover från Kazakstan liksom. Så att vi har den mest, vad ska man säga, vitt spridda provinsamlingen då. Och med hjälp av det här då, och vi behöver ju, för att ta reda på alla hundars ursprung, så behöver vi prover från verkligen hela världen. Så det är basen. Så att det var ju många år när jag höll på och samlade in prover, men jag kunde inte göra någon studie, för jag hade liksom inte prover överallt. Så det tog några år bara att samla ihop proverna då, innan vi kunde komma till skott då. Så vad jag prover då, alla prickar här är liksom ställen där vi har prover, och vi kan gå in i lite detalj här. Jag hade en student från Iran, Arman Ardalan, och han åkte runt i Iran då. Så varje liten röd prick här på kartan är då en by någonstans i Iran, och sen är vi även från Turkiet då, där han har åkt runt och samlat in DNA-prover från hundar då. Så att vi vill ju ha så tätt som möjligt överallt då, i hela världen. Och så vi har varit lite överallt. Jag hade en annan student som han ville åka till Madagaskar på semester och föreslog att jag kan samla prover till dig om du betalar mig flygbiljett. Och det var jag med på då. Så jag betalade hans flygbiljett och även hans rabiessprutor. Och så åkte han iväg då där. Och det gjorde vi också delvis i samarbete med universitetet där i Madagaskar då. Och det här är ju ett av världens 5 fattigaste länder. Så det är ju lite konstig situation. Ni kan se byborna här. De undrar liksom varför. Liksom. Varför inte ni ser er för de här byhundarna då? Och här kan ni se att han håller på och petar i munnen på den här hunden med någonting. Och det är så nu. Vi har gått ifrån hårstrån, för det är relativt lite DNA i det. Så istället använder vi att vi skrapar dem i munnen. För där får man väldigt mycket bra DNA då från kinderna. Och är det någon här som har varit anhållen för ett brott som ger minst 1 års fängelse? I så fall vet ni exakt hur den här analysen eller hur provtagningen går till, för vi använder då samma kit som polisen använder då, i de fallen. Och vi samlar in överallt, Kina till exempel då. Och då ska jag gå till slutet, eller lite grann, jag går direkt till resultatet. Jag ska också nämna det att det här, jag höll samma föreläsning för 2 dagar sedan. Då höll jag på i 2 timmar, så nu försöker jag komprimera det här till 45 minuter. Så att det är en utmaning kan man säga. Så jag går direkt till ett resultat, hundens ursprung och spridning då. Och jag pratade ju det här om att vi hade i ursprungsregionen har vi många olika DNA-typer. Ju längre bort du kommer, desto färre typer blir det. Så att någonting sånt här. Och det är det här som är facit ungefär. För vi i våra studier, vi har kommit fram till att hundens ursprung är någonstans i södra Östasien, ungefär inom den här ringen då. Det är alltså södra Kina eller kanske norra delarna av Burma eller Thailand eller Vietnam. Så här ser hundar ut på den där på landsbygden.
Och det är en förvånansvärd diversitet som man hittar här. Man kanske tror att hundar i de här södra Asien, de ser ut mer som indiska parajahundar eller som dingos. Att de är den här gula, den som hunden som står framför en massa tegelstenar där, är väl ungefär standardtypen då. Men i de här områdena så ser vi alltså en väldigt stor diversitet. Och det här är då inte inkorsade västliga hundar. För att när vi tar våra prover så åker vi, om vi tar prover i Kina, vi tar inte prover i Hongkong och Shanghai. För där har det varit så mycket vita kolonisatörer de senaste hundratalen åren, utan vi åker till avlägsna byar ute på landet där ingen, inte ens andra kineser, åker till. Och där tar vi våra prover. Så det är liksom absolut ingen inkorsning av schäfer här. Liksom. Som sagt, ursprunget är i södra Asien, och vårt nästa steg som vi gör nu, och det har vi då baserat på våra prover från hela världen. Men det är fortfarande ganska glest. Om vi vill titta speciellt någonstans så måste vi åka dit och ta ännu fler prover. Och det är då vårt nästa steg. Så vi har skickat ut en expedition av studenter från Sverige och Kina som har åkt runt i den här regionen, framförallt i södra Kina. Sen har vi väldigt bra kontakter i Burma och Vietnam, så där får vi prover från andra samarbetspartners. Men de här studenterna då, de har åkt runt i södra Kina för att ta reda på lite mer exakt. För vi vill veta var händer det här, och då kan vi länka det till en mänsklig kultur. Vilka människor var det som gjorde det här en gång i tiden? Var bodde de och när var det? Och så att vi måste då ta en väldigt tät provsamling där. Vi måste täcka hela regionen som vanligt. Och som sagt, insamling bara i verkligt lantliga delar av världen. Och det är flera expeditioner vi har sänt ut. Det är lite grann som Sven Hedin på 1800-talet. Liksom. Det är strapatsrika expeditioner som jag som tur är inte har varit med på. Utan jag har skickat mina studenter då förstås. Och här har jag några fina bilder. Så här, det är en expedition ut med Yangtze River. Det är en stor flod i Kina. Och det är det som är gränsen kan man säga till det här området. Vi ser söder om Yangtze ser vi den här jättestora diversiteten. Norr om Yangtze så tappar vi den. Så vi tror att det har hänt. Hunden uppstod söder om Yangtze-floden. Och sen har de spritt sig norr om senare under årtusendena. Då. Det här är en fantastisk bild med den här bebyggelsen som ligger precis bredvid floden här. Och så här ser det ut där. Alltså det är floder, det är höga berg och skogar, så det är väldigt otillgängligt. Vilket är bra för oss, för vi vill ju att de här hundarna som vi samlar in ska ju motsvara hundar som har bott där i 10 000 år utan att blanda sig med europeiska schäfrar. Så här ser det ut. Så här ser vägarna ut. Så det är ju liksom jordvägar, och det går bara att komma ut på landsbygden i Kina på vår och höst, för på sommar och vinter är det regntider och vägarna existerar inte längre då. Här försöker de ta sig över en bro. Yes. Okej, så att vi har då varit runt i Kina och samlat in en massa prover. Och så här lever kinesiska hundar på kinesiska landsbygden. De är nästan uteslutande vakthundar hos bönder eller folk i allmänhet som bor på landsbygden. Så att de är då kedjehundar de flesta. Alla är inte så glada. Så att de lever som vakthundar, många fastkedjade hela livet. Och en del är liksom så pass vilda. En del tar hand om sina hundar och har dem så även som sällskapsdjur. En del har dem bara som vakthundar, så att de vågar inte ens gå fram själva till hundarna. Då. Så att när de ska ge dem mat, då lägger de maten i en skål och så tar de en pinne och så puttar de fram matskålen liksom på behörigt avstånd för att inte bli anfallna av sin hund. Då. Så att det är vakthundar, och alla har sin vakthund liksom, för det behövs uppenbarligen. Och sen när de är för gamla, då äter man upp dem. Så att de har en dubbelt eller tredubbelt värde kan man säga. Framförallt som vakthund, även delvis som sällskapshund och sen som mat då. Och nu, jag kommer inte ihåg vad det står i det här kinesiska tecknet. Det är de kinesiska studenterna som var roliga, men de typ nej, jag vill inte, eller något sånt där står det. Och även de allra yngsta fick vara med här. Som sagt, vi har då varit runt i södra Kina, flera tusen nya prover.
Och jag tycker det är viktigt här som lite bakgrund till, för att vi tittar ju då på hundens ursprung och spridning över hela världen, och det länkar ju exakt till människans historia eftersom det är vi människor som har de här tamhundarna. Så därför kommer jag att köra, nu blir det supersnabbt här. Jag ska lära er på 1,5 minut människans hela historia. Faktiskt. Det här kommer att gå bra. Så, vi har människans ursprung och spridning. Och det här baserar delvis på arkeologi, men framför allt på genetik. Som sagt, nästan allt vi vet nu om människans tidigaste historia är baserat på genetiska studier. Dels av levande människor och även av arkeologiska benfynd då. Så att den moderna människan som är supersmart liksom, uppstod i Afrika för kanske 250 000 år sedan. Och de spreds ju ganska snabbt i Afrika och sen levde de isolerade där till, fram till bara 75 000 år sedan. Så för innan 75 000 år sedan så fanns det inga människor någonstans i världen. Vilket är fascinerande. Framförallt om man tänker på det från ett evolutionärt synpunkt. 75 000 år i evolution är ingenting praktiskt taget. Du hinner inte få du hinner få praktiskt taget ingen variation liksom. Om man tittar på djurarter i världen, så två närbesläktade djurarter brukar ha skilts åt. Artbildning består av att en art blir två liksom. Och oftast så har de skilts åt för 1 eller 2 eller 3 miljoner år sedan. Och här snackar vi om 75 000 år. Så det är ingenting. Det är fantastiskt. Och de första gick ut med vattnet, var uppenbarligen beroende av vatten för kanske käka fisk och skaldjur och så här. En första avstickare, aboriginerna i Australien, har levt där väldigt länge. Sen kom de inåt, ut med floder in i Centralasien 50 000 år sedan, och sen kom vi till Europa för bara 35 000 år sedan. Det är liksom en blinkning i jordens historia. Och intressant nog, 2000 år senare så hade neandertalarna dött ut, och de som levde där tidigare. Så att innan människan, moderna människan, kom ut ur Afrika, så fanns det ju tidigare människor som i tidigare vågor hade gått dit, andra arter. Så det fanns minst 3 arter av människa utanför Afrika då, som hade gått ut kanske 1,5 eller 1 miljon år tidigare eller så. Så det var neandertalare, denisovaner och så några dvärgartade människor som levde i Indonesien. Och intressant nog, så fort människan kom dit så försvann de här arterna. Så att vi lyckades utrota dem och ändra aktivt eller passivt, det har vi ingen aning om hur. Men vi har också korsat oss med de här, så att alla människor som härstammar från utanför Afrika har cirka 2% neandertal DNA i sitt DNA. Medan afrikaner har 0%, för de träffade aldrig på neandertalarna då. Så att vi hann vänslas lite grann med dem, men sen dödade vi dem på något sätt. Okej, okay. Så vi är i Europa, utrotar neandertalarna. Vi kommer till Amerika för bara 15 000 år sedan, ursprungligen till indianerna. De sprider sig snabbt där. Vi kommer ut i Melanesien, övärlden där, för bara 4 000 år sedan. Det var helt tomt där. Madagaskar, som ni känner till, befolkade för 2 000 år sedan. Nya Zeeland och Hawaii för 1000 år sedan. Det fanns inga på Nya Zeeland för 1000 år sedan. Sen kom då det som blev maorierna dit för bara 1000 år sedan. Och sen kom vi ju här, vi Skandinavien kom till Island för 1000 år sedan. Och Grönland befolkades förmodligen faktiskt först av europeer och inte av inuiter, som man kan tro. De kom dit ungefär samtidigt för ungefär 500 år sedan då. Så om vi tittar på människans tidslinje, så var vi miljontals år, så var vi såna här förmänniskor som utvecklades från typ apor och blev mer och mer upprätta, fick händer så funkade, och vår hjärna har växt och blivit mer och mer effektiv hela tiden. Tills 250 000 år sedan så blev vi så här hypersmarta som vi är idag. Så neandertalare var ju ganska smarta, men vi är nog mycket smartare ändå. Sen kom vi ut ur Afrika, och sen kommer då det nästa viktiga steget här, och det är då de första jordbruken. Det är då vi domesticerar växter och djur, inklusive vargen då, som blir hund. Och det här har ju varit, alltså det går inte att betona hur viktigt det här varit i vår historia. Så för det första då, mesta tiden på jorden har vi varit jägare-samlare. Vi har varit jordbrukare bara i 10 000 år.
Men viktigt är att den här domesticeringen var ett nödvändigt första steg mot den moderna civilisationen. Annars hade vi varit fortsatt att vara jägare-samlare. Så att bli jordbrukare betydde att vi fick överskott av mat. Och vissa jobbade, vissa kunde lata sig, uppfinna saker. Innan var det ganska egalitärt, jämlikt samhälle. Då fick vi mer stratifierat med någon kung som bestämde allting, präster. Och man kunde bygga upp arméer och teknologier. Och de här som fick domesticerade arter, de fick ett försprång mot andra och kunde besegra alla som bodde runt omkring då. Så det är verkligen en central del av människans historia då. En rolig detalj är att nästan allt vi äter, om ni går till Konsum och Ica, så är det inte vilda arter ni äter, utan det är ju domesticerade. Det är gris och ko, kyckling och så vidare, potatis, vete, allt är domesticerat. Det är bara fiskedisken där vi har lite jägare samlare kvar liksom. Va? Fiskedisken. Där har vi jägare samlare. Ja, fiskarna är de sista jägare samlare i vårt moderna samhälle kan man säga. Och det här var då en förutsättning för utvecklandet av vår moderna civilisation med avancerad teknik och kungar, präster och krigföring. Allt bra som har kommit med vår civilisation alltså. Och det har ändrat demografin, alltså vilka människor som lever på olika delar av världen. Så att de som hade de här domesticerade djuren, de fick en bra krigsteknik och kunde liksom lägga alla andra under sig. Det uppstod bara på ett fåtal ställen i världen. Och de två främsta, på fyra ställen kan man säga. De två främsta är Mellanöstern, där vår kultur kommer ifrån. Och det andra är i Kina, där den östasiatiska kulturen har kommit ifrån då. Just det, och domesticering, vad är det då? Vi har alltså vargar som först måste de ju tämjas. Men ett tamdjur här, som vi ser det, domestication is distinct from mere taming. Det är inte bara att ta in ett vilt djur och tämja det, då har vi inte domesticerat. Utan det måste förändras så att det blir en skillnad mot det vilda djuret. Och det är ju då en genetisk förändring som sker via vårt urval, så det är som en evolution. Och oftast leder det till att det här tama djuret eller den tama växten klarar sig inte ens i det vilda längre. Så om vi har en pudel och så springer den ut till skogs här, den dör ju liksom. Den behöver oss för att överleva. Så det är alltså en genetisk förändring av arter och det är, som jag sagt tidigare, det är en supersnabb evolution. Det är minst 10 000 gånger snabbare evolution än i naturen då. Främsta domesticeringsområdena, jag vill bara kort, ja, det är så intressant så jag måste bara nämna det. Så att vete och kossor och ärtor, det kommer från Mellanöstern som, till exempel, medan ris och kyckling kommer från Kina. Majs och bönor kommer från Mexiko. Och då är, visst är det fascinerande att det som hände för 10 000 år sedan, den mat som man började äta då, det är fortfarande det som är den kulturen kvar där. Det är ju kineserna som fortfarande äter liksom massa ris och kyckling, eller hur? Och våran mysfredag med tacos, det kommer ju då från den amerikanska och mexikanska kulturen, därför att de för 5 000 år sedan domesticerade majs och bönor. Men och det är ganska definierat var till exempel ris uppkom, för att det är vilt ris växer bara runt Kina och Indien, så det är ganska enkelt att ta reda på då att okej, riset uppstod där, det är ingen tvekan. Men när det gäller hunden så är det värre. Just det, vi ska säga det här först då, att hunden är ju unik bland tamdjuren. Det är det första tamdjuret förmodligen. Det är det enda tamdjur som följde oss till alla kontinenter, ända till Amerika, till Afrika och så vidare. Det finns ju inga grisar i Amerika innan europeerna kom dit till exempel. Så att hunden är det enda, både tamväxt och tamdjur, som följde med oss överallt innan modern tid då. Det är det enda helt domesticerade rovdjuret. Vi har ju katt till exempel, men det är kanske inte helt domesticerat. De är lite mer självständiga kan man säga. Och vi har, det är utseendemässigt mest variabla däggdjuret som vi sa. Jämför chihuahua och grandanova. Yes. Just det. Och
Det är lätt att hitta domesticeringsområden för nästan alla andra arter, men inte för hunden. Därför att vargen, till skillnad mot de flesta andra växter och djur, så fanns vargen nästan överallt innan modern tid. Så att i grönt, det är där varg finns idag. Rött, det är där de fanns innan vi började utrota vargen. Så att det fanns liksom i hela norra halvklotet. Så det är svårt att veta var man ska börja. Och just det är därför då vi behöver de här proverna från hela världen, kan man säga. Och nu ska jag, nu gör jag en massa hopp här, för som sagt, det var en 2 timmars föreläsning, så att jag får hoppa över en massa och komma till slutsatserna här. Det blir många steg här. Ja, hundens ursprung. Var står forskningen idag? Ja, vad vi vet med säkerhet är att hunden härstammar från vargen. Det är alla forskare överens om då. Men så har vi frågorna var och när och hur händer det här då? Var händer det här? Och därom finns det då delade meningar. Vi, som jag sa, så är vi ganska säkra på att det här hände nog i typ södra Kina, men om man går igenom litteraturen från bara de senaste 10 åren så är det liksom en lite splittrad bild. Så vi börjar med en artikel här. Det är vår artikel där vi säger att origin for dogs south of Yangtze River. Alltså det blir då södra Kina eller Sydostasien då. 2009. Men året därefter kom det en annan artikel som sa att ja, det här hände nog i Mellanöstern. Sen 3 år senare så är det någon som påstår att baserat på att man har analyserat DNA från gamla ben så säger de att hunden uppstod i Europa. 2 år senare, hunden kommer från Centralasien. Men det här är ju toppforskning. Det är så här det är. Liksom. Det är så just nu är det fortfarande en akademisk strid hur man ska tolka data och var den kommer ifrån dem. Så att hundens ursprung, om vi summerar den här då. Så södra Kina tyckte man 2009, sen 2010 Mellanöstern, Europa eller Centralasien. Så det är många olika platser då. Sen intressant nog, det här var alla hävdade att hunden har ett ursprung. Sen 2016 kom en analys som påstod att det fanns dual origin, 2 ursprung alltså av hund. Men sen året därpå, tack och lov, så kom det en artikel som sa att nej, de gjorde fel, det är ett ursprung. Så här ser det ut då. Vem kan man lita på? Ni kan inte lita på någon, förutom om inte jag har varit väldigt övertygande här, så kan ni lita på mig att den kommer då från södra Kina då. Men som sagt, vi behöver prover från överallt då. Och vi hoppar över lite här igen. Ska vi se. Här kommer vi till något. Det är ju trevligt när vi kommer till saker som vi kan vara överens om i alla fall. Det är när det gäller korsning med varg. Så har vi, precis som att människan har korsat sig med neandertalaren. Vi har 2% neandertal DNA, vi som kommer inte från Afrika så att säga. Och samma sak är det med hunden då. Så att efter att hunden uppstod någonstans så har ju den spridits över hela världen. Och sen när den har kommit dit för tusentals år sedan, under årens lopp har den då och då korsat sig med varg. Så det händer liksom. Och vi hade ett exempel i Sverige så sent som för 3-4 år sedan att det var en varghona av svenska vargen då, som hade korsat sig med en hundhanne. Så den fick valpar då, som var hälften hund, hälften varg. Så de sköts då av naturvårdsskäl. Vi vill ha varg här, vi vill inte ha någon blandning. Liksom. Så att det händer titt och tätt. Så att det är ungefär 10% varg-DNA i hundarna och i hela världen. Och intressant nog så ser man då att europeiska hundar och kinesiska hundar, de verkar ju ha ett ursprung någonstans ifrån. Men den här 10% som kommer från varg, den kommer lokalt från europeiska hundar har korsat sig med europeiska vargar, ser man. Och kinesiska hundar har korsat sig med kinesiska vargar. Och det här är ju det är konsensus bland forskare. Alla är överens om det här också. Så det är ju trevligt då. Sen en annan grej är ju, när uppstod hunden? När alltså splittrades det vargarna och blev hundar och vargar liksom? Och det hände för ungefär
ja, runt 35 000 år sedan, och det är alla också överens om faktiskt. Data är så tydliga där. Sen hade vi en global expansion, kan man säga, att det var för 15 000 år sedan började hundarna sprida sig över hela världen. Så då är frågan, uppstod hunden för 33 000 år sedan, att det var en domesticering som hände där, eller var det bara att det var en vargpopulation som splittrades från övriga, och sen har den varit varg fram till för 15 000 år sedan. Och därom, det vet vi ju inte då, så att säga. Så det debatteras ju. Jag tippar ju då på de här 15 000 år sedan. Och det är viktigt att veta, för att det länkar till väldigt olika faser av människans historia, kan man säga. Så det måste man ta reda på då. Yes. Så att slutsatser kan man säga, att alla typer av DNA visar ungefär samma sak. Alltså alla DNA-studier ändå, att dagens hundar, eller när vi tolkar det då, ska vi säga att dagens hundar, och då understryker jag dagens hundar, alltså dagens hundpopulation, den har en bred genetisk bas från sydostasiatisk varg. Däremot så kan det hända att det har varit hundar, det kan ha tämts hundar eller vargar i andra delar av världen, och sen har de här populationerna dött ut. Det var det som de som hävdade två ursprung, det var det de hävdade, att vi hade en population i Europa och den har dött ut senare då. Men dagens variation verkar komma från Sydostasien då. Vi har lite tillskott av varggener runt om i Eurasien, cirka 10%. Och jag ska nämna, för det är intressant forskning vi har gjort, vi har tagit reda på vad dingon är för någonting. Det är en vildhund i Australien som ni kanske känner till. Men vi har tagit reda på att det här är från början en tamhund faktiskt, som har spritt sig från Sydostasien till Australien för 5000 år sedan, och sen har den blivit förvildad och levt som vild i 5000 år. Yes. Här kommer vi till det sista som är viktigt då, analys av genförändringar hos, om vi jämför varg och hund. Så vi kan ju nu jämföra vargar och hundar och se vilka gener är det som har förändrats. Så i princip kan vi ta reda på, om man har en varg, vilka gener ska man ändra och hur ska man ändra dem för att få en chihuahua? Det är det vi håller på med, kan man säga. Och då, för att göra historien kort här på slutet, så tar vi samman slutsatserna här då. Att vi har de tydliga resultaten där. Vad är skillnaden mellan en varg och en hund? Jo, en är då att gener för matsmältning av kolhydrater har blivit väldigt mycket effektivare hos hunden och hos varg. Så då kan man, om vi jämför genomet, alla gener mellan hundar och vargar, då ser vi att det är där vi har en riktigt stor skillnad. Och om man tar fram de här enzymerna som smälter stärkelse och jämför hur effektiva är de, det kan man göra i ett provrör, då ser man att hos hundar är de mycket effektivare än hos varg. Så uppenbarligen är det att när vargen börjar leva med oss var de tvungna att anpassa sig till en ny kost. För att tidigare hade de ju levt på kött och nu går de till att bli vegetarianer. Så att om de ska överleva hos oss, då är de tvungna att kunna bryta ner kolhydraterna. Annars får de inte i sig någon energi. Vi har också många gener som är kopplade till beteende. Och det är också ganska självklart egentligen. Att vargar är farliga och liksom aggressiva djur. För att de skulle kunna leva med oss så måste de här beteendegenerna förändras. Så att de blir mindre aggressiva, mindre rädda för människor. Och kanske också att de börjar att älska människor lite mer. För att man ser att det finns en utvecklingsstörning hos människor som heter William Burns syndrom. Och det är en viss gen som får förändras. Man får lite sämre intelligens och framförallt blir man påtaglig, man blir kärleksfull mot alla. Och man ser att samma gen hos hundar, om man jämför med varg, har förändrats. Så kanske blev de lite utvecklingsstörda men mycket mer kärleksfulla. Och därför kunde de leva med oss. Det är faktiskt, ja, det är ganska roligt, men det kan mycket väl vara så. Okej, så där står vi nu. Och DNA-analystekniken har gått fram väldigt mycket de senaste 10 åren. Så nästan allt jag har berättat, det har hänt de sista 10 åren. Och mycket mer kommer att hända. Så vi kommer att veta exakt var uppstod hunden. Alla kommer att vara överens om det om 10 år, tror jag. Och vi kommer att veta hur man tar en varg och manipulerar den och får en chihuahua. Det kommer vi också veta om 10 år, skulle jag säga. Så där får jag nog sluta. En minut för frågor har vi bara här, tyvärr. Ingen som törs nu.
Ja, tyvärr. Alltså, den skulle inte ha varit med. Ja, det är, att, det är ett försök som ryssarna gjorde på 50-talet. De har då tagit silverrävar, det är sådana här som man har för att föda upp pälsar. Och då testar de bara att föda upp de 5% av ungar som var mest kärleksfulla mot människor, generation för generation. Och de blev i princip som tamhundar. De blev väldigt lättskötta. Dessutom förändrades utseendet så att de såg mer och mer ut som hundar. Och det hinner jag inte gå in på varför, men det är logiskt att de blir lika hundar också. Det kan ni slå upp på, googla på Wikipedia. Är det någon som har någon mer fråga? Nej? Då vill vi tacka Peter så jättemycket för att du har hit. Här är en liten symbolisk present från biblioteket. Tackar. Och nästa populärvetenskapliga lunchföreläsning i bibliotekets regi blir onsdagen den 9 oktober. Och då får vi lyssna på Kjetil Falkenberg Hansen som talade om den musikaliska utvecklingen av hiphop. Så välkomna tillbaka då. Tack så jättemycket.